canto danza, anlaita o anchanza, o beso me va, o carpella piega nap. O resten jeg så modigt, un lega det har roligt, men smyg det tyst, så vi int väcker papp. Vi kom till Björkeböjen, och månen hängde upp stöjen, vi smög upp ett broven och tände itna ljus. I först och mötte han farsin som hostarna ur harsin. Jo, tio, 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 ur mitt hus. Så får han till kalasar, där han har en berätt. Men hon tog ditt och han frasar och bein hon alltid är orädd. Hon fodrar malat slimpon så han fundrar värd i fimpon. Ytär markbrö, elå, tack och adjö. Kytta, en vek till ingen nytta. Men i Lafjärd så såg han en rövrus åt en. Han började dra ett tandan. Jag såg till från sandan. Vet jag henne? Sa hon åt hon och stein. Ska visa den hur vi hara. Vi odlar mest och stara. 20 hektar första klass per union. Vi har så gott när oss. Jag tror att papp får bjär oss. In och dräckna kapp och vänster. Du nu huama att fläckon var hon i så stim. Då såg han kvass och futa, men gröppon bara tjuta. Hur är du kar, hej är bäst att du tar och parkar.